thing on. No one else on earth was ever worth it. What have you got? Jag har en sak att säga. Tough luck. Tack så mycket.
stundens ingivelse att nu ska vi spela country. För att countryn är på frammarsch, det kände vi redan för 2 år sedan. När vi satte igång. Country är tufft. Det är tuffare att titta på de här MTV-galna med hårdrockare. De, ja, jag vet inte riktigt, men det country är tuffare alltså. Alla som lirar har förebilder. Och jag vet inte om det är viktigt. Jag tror att det är viktigt för ens egen utveckling. Det gäller bara att spinna vidare och vara öppen för hur man själv förändras. Och förebilderna förändras ju hela tiden också. Det finns folk som säger till oss att ni måste lyssna på Hank Williams för att kunna spela country. Det är ju som att säga till dagens hårdrockare att ni måste kunna spela Bill Haley för att kunna spela hårdrock. Det går ju inte.
är ingen svar själv.